Avlossade du den 28 februari 1986 två skott mot makarna Palme? Nej. Har du någonsin inför ett polisförhör förnekat en svår gärning som du har begått? Nej. Hade du på kvällen den 28 februari 1986 mordvapnet i din hand? Nej. Har du före 1986 begått en svår gärning som inte blivit upptäckt? Nej. Perhaps a probability in the range of 80% did not have the murder weapon in his hands and doesn't know where it is today. Om jag ska sammanfatta det du har sagt, så tyder det här utfallet av det här lögndetektortestet tyder med en sannolikhet av 80% enligt vad du säger. Omkring 80%. Att dels så är Christer Pettersson oskyldig till mordet på Olof Palme, och dels så saknar han, och där är ju testet ännu starkare, närmare kännedom om mordvapnet och var mordvapnet finns någonstans. Så skulle man kunna sammanfatta det. Jaha. Ja, i det testet så friades alltså Pettersson. Jag kan emellertid nu berätta att Pettersson före testet var på besök hos sin läkare, professor Lars Lidberg, ett enskilt besök där. Sen vägrade Pettersson genomgå ett urinprov som hade kunnat spåra eventuella läkemedel som hade då kunnat påverka det här testet, det ska sägas. Pettersson kan alltså ha tagit någonting som påverkade resultatet. Två år efter det här testet så hörde Petterssons gamla knarklangare Sigge Cedergren av sig till oss. Han låg på dödsbädden, var mycket svårt sjuk i cancer, och han ville berätta då, på dödsbädden alltså, att han bara några månader före mordet gett Pettersson en revolver. Då testade vi också Sigge Cedergren i lögndetektor. Visste du att Palme skulle mördas innan mordet skedde? Nej, det visste jag inte. Ljög du när du sa att du gav en stor revolver till Pettersson i din våning någon gång 5 månader innan mordet på Palme? Nej, det vet jag inte. Do you, after this polygraph test, think that Cedergren gave Pettersson a gun prior to the murder? It's my opinion that he did, based on the polygraph test that I conducted. And if you were to put it in percent, how sure are you? In excess of 90%, I'm sure. Those are hard words. What do you build them on? Well, I ran a total of 8 charts. I spent several hours with Mr. Cedergren, and the reactions were scored individually and as a composite, and it's my belief as a polygraph examiner that he's telling the truth. Jag ska översätta lite grann. Jag ska bara säga att Sigge Cedergren avled bara några dagar efter att det här testet genomfördes. Mark Tobias, som genomförde det här lögndetektortestet med Sigge Cedergren, är en före detta polis som nu är jurist och brottsutredare i USA. Och han sa alltså att han var mer än 90% säker på att Cedergren talade sanning. Och det skulle i så fall tyda på att Pettersson faktiskt fått tillgång till en revolver. Men resultaten av de här båda lögndetektortesterna strider alltså mot varandra, och då ska det också sägas att lögndetektorer inte anses 100% säkra någonstans, så att de inte används överhuvudtaget i någon svensk rättsskipning. Misstankarna mot Christer Pettersson kvarstod hela hans liv, men han hade friats i hovrätten. År 1997 så lämnade riksåklagaren in en resningsansökan till Högsta domstolen. Ett försök att få Pettersson fälld för statsministermordet. Och i maj 1998 så kom Högsta domstolen med sitt besked. Frikänd, så att säga. Då ska jag sluta dricka. Vi ska då bege oss ner till Högsta domstolen. Johan Romin finns för att invänta morgonens besked. Har du kommit, Johan?
Ja, för en liten stund sedan så kom det historiska beslutet. Och det står ju klart att det inte blir någon ny rättegång i Palme. Domstolen alltså inte beviljat resning och det blir ingen ny rättegång mot Christer Pettersson. Det är så mycket vi vet just nu. Tack gode gud! Jag tror på mitt skapa och jag ber. Och jag har bett för mina systrars skull. Det ska ni veta, att ni har ingen mördare till bro. Det är ingenting att snacka om. Och tack gode gud för det! Lovad vare Herren. Han är stor utöver Israels gränser. Jag måste smälta det här. Det är ingenting att smälta, det är klart. Högsta domstolen i Sveriges land har gjort en riktig bedömning. För jag är inte Palmes mördare. Ska du fira det här? Nej, nu har jag redan sagt att jag firar kan jag göra, men jag kan inte dricka då. Hur ser närmsta planerna ut? Ja, jag ska resa till månen. Ja, det där nykterhetslöftet som Pettersson avlade framför kameran, det höll inte en timme ens. Om 7 år så preskriberas mordet på statsminister Olof Palme. Nu när Pettersson är död så finns en liten chans att mordvapnet eller någon annan teknisk eller handfast bevisning kan dyka upp. Och i så fall så skulle frågan om Petterssons eventuella skuld slutgiltigt kunna klarläggas. Nästa vecka handlar Insider om prostitution.